Nu är min fastighet här. Den här skylten är jättegammal. Gills inte längre för nu är det TPB som går ut av den här hissen. TPB hiss. Ja, det är. Jag har aldrig hört talas om TPB hiss. Jag fick reda på att de som sköter om den här hissen. Det finns något som heter TPB. Det var entity, men TPB tyckte han sa. Entity är konstigt. Men det kan mycket också vara entity. Jag hörde för att de sa TPB. Nu är det alltså boringen på Källamålgården. Ska du ha hissen när du ser att vi blir inte del TPB eller vad den heter? Jag tycker TPB finns vad den heter. Jag vet inte. Här var en lägenhet förut. Smäller ganska mycket. Jag tror ändå inte konen som pratar om den här, för att TPB har vi aldrig hört talas om. Jo, nej. Jag fastnar på sätt. Den här hissen är jättesnabb för att vara linhydraulisk. Åker vi ner. Kolla så snabb man är för att vara en linhydraulhiss. Det här går väldigt fort. Fortare går det uppåt. Går in rätt så stor. Det här tycker jag är lite hemskt. Det är så där konstigt. Lichthydraulisk.